Jul i TV2. Med tradition och stämning, musik och glädje. Vi bjuder er en riktig julafton tillsammans med Ulf Schenkmanis. Välkomna till loftet i Alsters socken utanför Karlstad. Alsters socken där Fröding bodde. Och där dungen fanns, ni vet, där göken god. Här på loftet så hade vi tänkt att få tillbringa julaftonen tillsammans med er. Och vi har verkligen ett fullspäckat program med alla jultraditionerna. Och förberedelsearbetet är i full gång. Ja, vad finns det för julklappar i TV2-säcken? Naturligtvis sagan om den godhjärtade postsorteraren Carl Bertil Jonsson för 15:e året i rad. Och så en film på julaftonskvällen. En komedi om kärlek och pengar. Och om allt som händer när chefen bara ligger där, död. Tärnaby, det är inte bara skidor det. Möt Sune Enoksson och hans fru, konsthantverkare i världsklass. Julen är värmens, ljusets och gemenskapens högtid. Vi firar jul till minne av Jesu födelse. Utan Jesu födelse skulle det inte finnas någon jul. Årets julbön kommer från Alsters kyrka i Karlstad stift. Och traditionsenligt direktsänds också midnattsmässan i Rom sist på julaftonskvällen. Vad har då juldagen att bjuda? Det här är Peter och Willy och de firar också jul, urtidsjul. Artisten Nils Poppe. Möt honom i 5 program i vinter. Det första sänds på juldagen. Det var en stark jävel. Crocodile Dundee. Romantik och äventyr i Australiens vildmark. Möt Crocodile Dundee, krokodiljägare. En högtidsstund för jazzälskare sent på julaskvällen. Dizzy Gillespie i högform i Havana. Ballett av Birgit Kullberg. Om maktkamp i 1300-talets Sverige. Halleluja. 350 sångare sjunger Messias. Vanliga människor med vanliga yrken som har sångglädjen gemensam. Annandag jul. Lapplisa. Hon var en av landets allra folkkäraste artister. En resa in i en annan värld. En hotad värld. Regnskogarna i Borneos inre. Dans och glädje, men också en berättelse om den hårda kampen på vägen mot stjärnorna. A Chorus Line. En liten försmak av vad vi har att erbjuda. En jul med TV2.
får vi bjuda på några ljudklappar så här strax före jul. Stämning i TV2, dagen före dopparedagen.